Hallå, välkommen till Moving Out, ett spel som finns på demo på Steam. Och det, nu kan du också styra, ja, vad trevligt. Ja. Vi kör Remote Play Together på Steam, för att det här är ett local co-op-spel då. Den första banan är tutorial, den skiter vi för, den är tråkig. Vi ska hoppa in i första huset direkt och vi ska flytta ut möbler till en lastbil. Vi är så jäkla OP så vi behöver inte ha det. Vissa möbler så måste vi samarbeta, typ om vi ska bära soffor. Ja. De har flamingos där, ser du? Ja, just det. Ja, let's go! Nu kör vi då! Press auto continue. On your mark, set, go! Kör vi! Kom igen, där! Spring vi! Spring här! Shit då, vi springer. Så med axelknappen så håller du i saker. Och så kan vi bära ut soffan då. Fan, fasta med armjäveln! Så, nu trycker vi ut den. Och jävlar! River hela staketet. Skit i staketet. Ja, så. Kopp genom fönster så. Nej, ta en stol. Det här är väldigt simpelt men otroligt roligt spel. Och sen blir banan annorlunda sen att... det är en spökbana. Då är ju möblerna spökiga. Aha. Jag tror jag behöver lite hjälp här. Har du lyft ut det? Oj, vad hände där? Jag tryckte på Y. Då fick man se vad man... Kan vi hoppa ut här verkligen? Man ska kunna slänga ut skiten på något sätt. Om det är den, ja. Håll i den här. Ja. Åt andra hållet. Om du håller den... Nej! Där, ja. Så. Och så ställer du mot fönstret så det står så, ja. Så trycker du på X på handkontrollen. Ja. Nej, vad fan. Man ska kunna slänga skiten. Om du trycker mot fönstret så trycker du X då. Ja, nu trycker jag X. Nej, vad fan då? Nej, då får vi bära ut som vanligt då. Jävla skitbord. Kommer du ut med den där? Ja, men jag tar från den här sidan kanske. Titta, det går jättebra. Jag har inte sagt vem jag är. Jag är ödlan förresten. Ja, just det. Det är svårt att veta kanske vem jag är. Men alltså, jävla skit! Så! Så där, titta vad bra. Ja, nu bär jag in den här. Jag tar den här tjock-tvn här. Ja. Den var jättetung. Ja, det förstår jag. Det är ju en tjock-tv. Ja. Det här kylskåpet kanske måste vara två starka gubbar för att ta. Jag försökte, men... Jag tar här, så. Det gick inte själv. Så, ja, jättebra. Fan, vad lätt det gick! Och det går ju på tid också. Ja, uppåt. Ja, vi ska ju få guldtiden där. Ja. Bord. Och radio. Och en grill på baksidan, men såg jag. Ja, en del saker kan man inte hoppa med. Nej, de var för tunga. Ja. Får vi ta och försöka tetrissa lite här så att vi får plats med grejen också. Kan man inte bara lägga det uppe på varandra? Jo, för fan, det kan man göra. Åh, säng. Den här ser tung ut. Ja, klarar du den själv då? Nej, jag gjorde inte det. Jag plockar grillen här borta. Ja, gjort. Jag ska försöka få in här bara. Så. Jag går till sängen och väntar. Jag fick inte hoppa med grillen. Nej, det är för tungt. Ja. Och den är igång också. Jag vänder mig här så kan du ta tag i sängen här då. Det är jättesvettigt. Och nu har jag ner kaktusarna på golvet där. Ja, det gör inget. De ska inte med. Nej. Okej. Okay. Dörren lossnade. Nej, vad fan då? Så, gå ut nu då. Vi kanske måste sutta ut i några fönster. Där dog dörren. Det går nog fan. Och sen där åt jag. Snyggt. Och... Kommer du ut? Jag borde komma ut. Om jag trycker. Get in close! Min vänsterhand är fast. Ja. Fan också! Fönstret då. Om vi provar att kasta. Tryck mot fönstret och tryck på X. Ja, jag trycker mot fönstret och trycker X. Men fan då! Ska vara samma... Där! Yes! Yes! Vi fick den nästan. Så vi fick en liten flip utifrån? På den. Ja! Det blir skitbra. Jag kommer att hjälpa dig. Jag har den! Jajamän! Jag med! Jag kanske kan putta. Ja, testa. Jag flög en macka här ifrån en brödrost. Det är din brödrost. Så. Vad fan är det? En grej kvar. Vad fan kan det vara? Baksidan. Där stod den, ja. Bordet och... Eller sängen och något mer ramlade av. Ja, vi får trycka in det. Vi ska klara det. Vi har 6 sekunder på oss. Oh my god. Kan vi få in den här? Och sängen då? Nej, vi fick inte guldtid! Guldtiden var 3-10. Jaha, var det brons vi misslyckades med? Nu är det brons. Jäklar!
Nej, vi måste stapla upp grejer på varandra, tror jag. Ja, det där kunde jag inte hoppa med. Nej, jag önskar vi kunde dra upp det så man kunde hålla upp armen. Ja, precis. Om jag drar åt det här hållet och så trycker du ner det. Jag pressar här. Ja, pressa. Jag pressar. Kompressor. Men vad fan? Det ska gå. Riktigt. Flytta den där lite. Nu åkte sängen in. Ja. Oj nej. Oh, nej. In då. Nu! Ja! Vi klarar det! Då gittar vi härifrån då. Skitenkelt. Ja, det var svinenkelt. Hej då! Nu har vi flyttat ut. Too fast for you. Ja, det är precis. Ja, jag fick ju brons i alla fall. Jag tycker det spelet är så jävla roligt. Jag körde på Switch. Ja, jag körde på Switch bara. Det finns bara demo än så länge. Men hela kommer senare. Det finns ju två banor till. Så vi kan ta... Den här är min favorit. Det är som Frogger. Man ska hoppa över stockar. Aha, fy fasen. Du ser att man ska bära arkadmaskiner och grejer. Det är så jävla tunt. Så... det blir bra. Okej, jag tar någon kappsäck här någonting. Ja. Move out! Det är en groda här. Ja, man får en bonus om den följer med en över bäcken. Den här var jättetung. Ja, den där ska man vara två kanske på. Det stod en, tror jag. Så jävla bra soundtrack också. Oj, nu höll jag på att förstöra för dig där. Flyttlåda! I got it! Här kommer flyttlådor! Kan jag vända på mig? Så! Ska vi, jag kommer och hjälper! Var ska vi trycka in den? Längst in bara. Ja, trycker in så här tetrisar. Såja, snyggt! Oh, Jesus, jag ramlade ner i vattnet! Då kommer jag in i en flyttlåda. Okej, vad smidigt. Jag ramlade ner igen. Tror du en TV själv, din jävla stark gubbjävel? Ja, jag är skitstark. Krokodina, kan man gå på dem? Ja då! Ja, då så. Tänk om man kan sätta den här i soffan, där. Aj, jag har varit överkörd. De här flyttlådorna ska vi också ha, va? Ja, precis. Om man trycker på Y så får man se vad man ska ha. Ja. In dig där får du vara på. Det är jättebra att lägga saker på fåtöljen där. Ja, men lallar du ner? Ja, jag lalla. Jag springer ner och ser om vi har något mer längst ner. Ja. Något enkelt. Det fanns en kappsäck här. Packa pappas kappsäck. Oh. Vad är det så svårast att springa på dem där? Ja, det är det. Kom du, lilla grodan. Så jävla snygga animationer. Oh. Jag var jord över vägen, jag lyckades. Vad är det här för någonting då? Vad är det för? Är det bord? Bardisk. Ja, let's go. Var ska du någonstans? Okej, vi går här, det blir jättebra. Titta. Ja, jag går runt här, så. Så går vi över här då. Full fart! Det är skitbra, vi är bäst på det här. Det är fan bra. Såja. Nice. Kan vi ta något så här tungt arkadspel eller någonting? Nej, det är en Atari! Är det? Ja, jag ska bära över Atarin. Slänga där. Kommer! Och den här var tung! Ja, den där behöver man två starka karar för att bygga. Eller bygga. Ja. Ta. Jag ska nog... Ja, okej, vi går. Jag tänkte att man skulle vända mig om! Hur fan ska vi göra det här? Vi går här, ja. Ja, men det här går nog bra. Ja, det blir skitbra. Okej, gå! Krokodil också! Flyger mackor hela tiden här. Va? Men det där spelet är inte markerat. Det kanske man inte borde ha då. Det kanske inte behövde följa med. Nej, så kan det ju vara förstås. Soffa kan vi ta, ja. Hej, grodan! Hej, sen ska du med oss! Oh. All right, vi tar... Ja, okej, ja, nu kör vi då. Oh. Det går ju faktiskt ganska bra. Svinbra. Nej. Never mind. Ja. Och så krokodilen här. Fasen. Du.
Ja, då blir det fan flipperspel nu. Keep it up! Ja! Jajamän! Silvertid. Kom, grodan! Ska vi... Här! Oh, det gick bra! Nu har vi bara en grej kvar. Var det bara en? Ja, det står 14 av 15 där uppe. Ja, det gör jag det. Tror det är något kylskåp eller någon sån här tvättmaskin eller någonting. Ja. Åh! Oh, oh. Okej, krokodil. Ha, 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 håll i dig! Ta krokodilen, nu kom vi! Nej! Nej! Gå upp! Det är jäklen! Jag kan inte! Jag klarar det här! Åh! Oh. Oh. Fy fan, bra vi är. Nu flyttar vi ut! Åh! Oh. Fan, den där var både svårare och lättare på samma gång. Ja, vi till och med krockade sönder bilen där också. Står i vägen. Ja. Varför springer jag där nere för? 420! Du fick inte plats i bilen. Ja, det finns en bana till, men det får vara allt för idag faktiskt. Det var jättekul att ni kom och tittade på det här. Spelet heter Moving Out, finns på Steam. Det här var en demo. Jag hoppas kostar att hela... 200 spänn. Ja, man ska köpa riktigt. Demot var ju gratis. Ja. Men vi får höra sig imorgon något annat. Ja. Hej då! Hej då!